långt som i fängelset, så det känns lite som hemma. Okej, vi ska börja med att Martin säger några ord och sen så tar vi frågorna. Efter att ha suttit 438 dagar. Efter att ha suttit 438 dagar som samvetsfångar i ett fångläger och inte kunna säga vad vi tycker, tänker eller känner, så är den starkaste känslan här idag och sen vi släpptes inte den rent fysiska friheten från kedjor utan har fått yttrandefriheten tillbaka. Det är en mänsklig rättighet som vi tar alldeles för given. Etiopien lyckades med att fängsla oss 2 journalister, men de lyckades aldrig tysta journalistiken. Vi har under de senaste 14 månaderna upplevt saker, sett saker, utsatts för händelser som är rätt unika. Vi har vandrat, vi har levt, vi har fängslats med några av världens mest utsatta och bortglömda människor. Vi har själva gått igenom det man annars endast möter i intervjuer med flyktingar och på reportageresor. Befolkningen i den stängda Ogaden-regionen, de bloggar inte. De tar inte med sig block och penna in i fängelserna. De publicerar inga memoarer. Utan deras berättelser om övergrepp bärs av flyktingar över till Somalia och Kenya där de åldras. Vi bestämde oss för ett antal månader sedan, eller år sedan nu, att gå till dessa berättelsers källa. Att gå till regionens oljefält. Men reportaget som jag och Johan skulle göra, som skulle handla om olja, kom snart att handla om bläck. På ett personligt plan så är det klart det är en oerhörd lättnad, en glädje, en chock att vara fria. Men på ett professionellt plan så får vi aldrig glömma att det är en internationell skandal att vi dömdes som svenska journalister till 11 års fängelse för att ha gjort vårt jobb. För att ha intervjuat en part i en konflikt. Detta är kärnpunkten. Och även om vi är glada idag att jag och Johan kom ut ur fängelset, så går våra tankar till alla de som är kvar. Till de som är sjuka och till de som aldrig kommer lämna fängelset utan dö där. Våra tankar går framför allt till de journalister, de kollegor som vi lärt känna under vår tid i instängdhet. Och när vi gick ut genom grindarna i måndags, innan vi var ute i fängelset men ute ur zonen, så häver sig en medfånge fram som sitter på 8 år tror jag, eller 9, och tar ett par slag av en batong på underarmarna för att liksom kunna komma fram till oss genom kaoset. Tar tag i mig liksom runt och viskar i mitt öra. Martin and Johan, promise, promise, tell the world what you have seen. Det här arbetet, det börjar idag och det kommer att pågå så länge vi lever. Tack.